Jag ska nu visa hur man gör en sån här skuddform. Det är den här kanten här på uppvikningen som kallas för att den är skuddform. Bra att göra om man har ett väldigt fransigt tyg eller om man har väldigt lite att vika upp på, till exempel en kjol. Du behöver en sjallinjal och en skärkniv. Det går bra med en sax också, men det är mycket lättare med att skära de här remsorna vi ska ha. Behöver också en sån här snedslåvikare. Finns i olika bredder. Det här är min favorit. Jag står 18 på den. Det gör alltså en skråremsa som är 18 mm bred. När man har vikt den en gång till så blir den 9 mm. Det är min favorit. Det beror på lite vad man ska ha den till. Här är tyget som jag har tänkt att skokanten på och visa på. Och det här fodret har jag tänkt använda. Det är baksidan på fodret. Nu ska jag skära remsor som jag ska ha till kanten. Jag väljer att gör det helt på skrå, då blir det lättast att sy fast det. Då ska vi se. Så jag får det på hel skrå där. Min bandkantare jag vill använda är 18 mm bred. Det var en lilla röda. Och då ska man egentligen ha dubbelt så brett band, vilket skulle vara 36 mm. Men just när man gör det i foder vill det gärna töja sig lite. Så jag har valt att göra remsorna 4 cm, alltså några millimeter bredare. Det tycker jag är lite enklare. Så som mitt foder. Nu ska jag vika snedremsan. Jag börjar med att klippa den spetsig i ena kanten. Och för in den här i öppningen. Jag tar hjälp av en tjock nål. Så. Och då kommer den fram här framme. Då sätter jag nålen så jag får en extra hand där. Då kan jag använda båda mina händer till att föra denna rätt här. Sen tar jag strykjärnet. Nu viker jag snedremsan en gång till på mitten. Och då använder jag åter min nål här, sätter i den, får en extra hand. Så. Då ska jag sätta fast den här remsen vid tygkanten. Jag öppnar den lite, lägger in den riktigt i mitten så. Om man vill kan man sätta en liten nål där. Så. Och som alltid är det viktigt att sätta en tvärnål och att den ska igenom på båda sidorna. Så, sätta in mitt arbete i maskinen. Jag föredrar att inte nåla när jag sätter en sån här remsa. När jag sitter ett par stygn här så rättar jag till och fixar de närmaste någonstans mellan 6 och 10 cm. Så att det ligger riktigt rakt och fint. Så då. Ta nästa bit. Så det ligger rakt och snyggt. Ja, på samma sätt.
till hela kanten är klar. Färdiga resultatet ser ut så. Så här ser min färdiga kant ut. Nu är min tanke att jag ska göra follen här 2 cm. Naturligtvis kan jag mäta med ett måttband upp 2 cm. Men det är också bra att ha en sån här liten mätsticka. Det finns lite olika modeller. Jag mäter 2 cm utan att nåla. Precis som när jag syr så stryker jag då bara en liten bit. Ta gärna min hjälpnål även denna gång. Mäter på nästa bit, låter det inte gå för långa bitar. Och stryker bort hela. Nu tar den ju slut eftersom det här är en provbit. Men då ser det ut så här. Det är lite snyggt med det mönstrade fodret. Jag tar upp den här follen. Jag tar ett litet tag i kjoltyget. Och sedan upp i fodertyget. Ett litet styng, bara någon tråd. Och sen upp i den skodda kanten. Det här går ganska kvickt att sy. När man syr på detta sättet så sitter follen fast. Passar jättebra i byxor eller långa kjolar. Där man på något vis kan fastna i follen. I väldigt tunna tyger bör man sy lite under kanten istället. Därför annars kan kanten i ett litet märke. Jag syr inte jättetätt. Därför jag tycker att det blir mindre märke i tyget. Om jag inte på framsidan. Om jag inte syr så små styr. Så, det är helt osynligt där.